liksom mänskligheten, vi plötsligt kan, bara vi vill ha någonting så kommer vi få det, för att vi är så oerhört geniala som människor. Men det är liksom, vi lever trots allt på en planet som har begränsade resurser, och vi tror vi måste lära oss att hålla oss innanför de här gränserna. Och jag tycker oljan är ett exempel på det, är ju att det är bara en av många sådana frågor där vi som överkonsumerar jordens resurser. Även om oljan, även om jag och Kjell Aleklett och många andra bedömare skulle ha totalt fel, så skulle vi ändå springa på problem i form av att viktiga metaller tar slut, eller att vattnet tar slut, eller den odlingsbara marken tar slut. Vad tycker ni, den vanliga människan, vad skulle vi göra redan nu då, tycker du? Ja, men det gör ju att vi måste ställa om ändå. Och, hur ska vi ställa om, tycker du? Nej, men det är ett positivt exempel som jag tycker är prata fram i det här sammanhanget. Det är många som är väldigt oroade över det här. Även om oljedebatten inte är så stor liksom i Sverige idag, så är det väldigt många som är oroade och som gör saker. Vi skriver i senaste numret av Effekt ett reportage om Knivsta kommun i söder om Uppsala. Där politikerna, borgerliga politiker är det faktiskt som driver det här. Men en konkret sak då, lite snabbt. Ja, men att man ska göra kommunen mer självförsörjande på mat. Okay. Väldigt konkret. Odla mer egen mat. Ja. Ja. Kjell, odlar du egen mat redan? Jag odlar egen mat hemma. Men det som förvånar mig mest... Så finns när ni lever som ni lär, tycker jag. Det som förvånar mig mest är ju då att Ulf Svahn här och Marian Radetzki inte tycker det är bra att oljan minskar. Jag menar, vi kämpar ju här. Vi är besvikna över att man misslyckades i Köpenhamn för att man inte lyckades få ner oljekonsumtionen. Och nu säger jag här att naturen kommer att se till att vi kommer att få en minskad oljeproduktion, så att de skulle ställa sig upp och jubla, och alla skulle jubla egentligen, men så blir man då betraktad som någon slags domedagsprofit, för att man säger att det som politikerna vill ska hända, det kommer att hända. Håller du med om det? Jag tror att vi kommer att hantera klimatfrågan långt före vi hanterar bristen på olja. Men är det inte positivt att de här personerna finns och driver? Nej, alltså, nej. Det är klart, vi är överens om ett par saker. En är att vi ska inte slösa med de resurser som finns. Absolut inte. Och där har vi tagit många steg. Det finns många, många fler steg att ta som är ganska enkla. Mm. Där är vi helt överens. Mm. Energiexperten? Vi från Aspo Sverige, vi vill ju egentligen ha en dialog med myndigheter i landet, för att bedöma hur stora risker det är med allting som från våra pensionssystem hänger på ekonomi. Ekonomi är beroende av olja till livsmedelsförsörjningen. Fattar de då? Vi har inte ens fått något svar på alla de remisser och saker som vi har skickat till myndigheter. Det är att vi ska titta på vad man gör i Belgien just nu. För att det vallonska parlamentet i Belgien, man har alltså beslutat, alla partier är överens om att man ska tillsätta ett utskott, ett peak oil-utskott, så att man politiskt ska behandla det här. Och när den nya regeringen tillträder efter valet, så är en av de viktigaste frågorna som jag anser på deras agenda, det är att fatta ett beslut. Men tänk om Marian hamnar i det utskottet då? Ja, men det vi behöver. Vi har ekonomer som har lite tokiga idéer också. Ja, okej. Okay. Vi måste sluta där. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Vi måste byta ämne faktiskt. Vi ska prata om att svensken äter mest godis i hela världen, på tal om överkonsumtion alltså. 17 kilo per person om året. Och en ny amerikansk studie som precis har presenterats visar att matberoende kan vara lika starkt, här kommer det, som ett drogmissbruk. Och då undrar man ju, är det dags att ta i med hårdhandskarna? Eller vad ska vi göra åt det här? Jag tänkte börja med Majid. Har du kommit in i studion? För du var lite försenad innan. Hej, hej, trevligt att ha dig här. Jag skulle vilja fråga dig så här. Du säljer en hel del godis. Ja. För 12 år sedan, hur mycket godis sålde du då? Kan du berätta det för oss? Kanske 200 kilo i vecka. Och idag, hur mycket säljer du då? 2000 kilo i vecka. Ja, det är helt sjukt. Det otroligt. Men det går bra för dig, kan man ju säga då. Det går kanonbra. Jag är väldigt nöjd av min bransch. Men, vad har du gjort för egen analys här? Vad tror du beror på det här godisätandet? Jag själv tror att vi har... Vad som är orsaken att folk äter mycket godis, det känns att det är liksom... På sommar inte så mycket, det beror på vädret. Ja, det går ner, de köper inte lika mycket på sommaren. Ja, nej, det köper inte, det är fint väder, folk grillar, de är ute och äter frukter. Och så. Men när det är dåligt väder, det kan vara också på sommaren, när det kommer lite regn, då är det fullt med folk, direkt. Okay. Då ringer jag extra personal. Så vi deppäter och vi väderäter? Ja visst, det är största, jag tycker det. Och vädret. Ja. Och sen samtidigt det blir känt butiken mer, folk köper mer där som har lite godare. Folk som är ganska lite längre. Ja. Men det största, jag tycker det är vädret. Ja,
Nu tog Marian här från vår oljedebatt en godis. Jag vet inte om alla såg det. Det är okej. Ni får ta sen. Bitten Jonsson, jag tänkte fråga dig. Du har jobbat mycket med det som vi kallar för sockerberoende. Varför äter vi så mycket godis i Sverige idag? Först vill jag säga att på sommaren äter man glass. Så vi ska ha GB här också. Okay. Så vi kunde ha fått en bättre syn. Mm. Och sen undrar jag vem som äter min ranson eftersom inte jag äter för flera år. Nej, det kanske är att någon annan äter mer. Mm. Så här är det ju att vi har ju så många olika världsbilder. Va? Så jag vill börja med att citera min favoritforskare att det är svårt att leva i en värld när några är kvar på 1600-talet, några här och nu och några hundra år framåt. Så jag vill bara lägga grunden till det jag säger där. Mm. Men det är ju så här att sockerindustrin gör ju allt för att forska fram. De visste ju långt innan vi beroendeexperter förstod att det här var ett beroende. Att det kan bli ett beroende, inte hos alla, men hos vissa människor. Så de ägnat otroligt mycket pengar och tid åt att forska på hur man ska göra det här. Alltså konsistens, smaklager, sötman. Ska vi äta ännu mer? För de vet hur vårt belöningscentrum fungerar, den primitiva delen. Mm. Så att varför vi äter så mycket godis är att ju mer godis vi äter, desto mer äter vi. Och nu har vi haft så mycket socker i maten i så många år. Men du menar också att socker, alltså de personer i Sverige som är enligt dig då sockerberoende också ökat under den här perioden? Absolut. Okay. Absolut. Jag skulle fråga dig då, Stefan Rössner, välkommen hit, du är läkare. För det här, det jag är nyfiken på, finns det något som enligt dig som heter sockerberoende som en sjukdom? Ja, vi vet ju att genetiskt sett, i arvsmassan finns det preferens för socker. Okay. På stenåldern så var det säkert söt mat, säker mat. Sen lär vi oss att dricka kaffe som är beskt och rödvin som är surt och öl som är bitter. Och det är en inlärningsprocess. Vi lär oss gilla fett också, där det löser aromämnena. Och det är ingen snack om att alla är överens om att det här är socker som vi inte behöver. Nej. Konsumtionen är ungefär detsamma, 40-50 kilo om året. Men blir vi beroende av den? Så att, ja, det är nästa fråga. Och det är där som bitten är, som har också snackat i 9 år med varandra i den här studion. Ser saker olika. För att bitten ser en speciell kategori patienter och jag ser ett annat synfält med mina överviktiga. Ja. Och då kan man säga att de riktiga beroendena, drogberoende, alkoholberoende, det är ju enormt starka beroende. Mm. Man kan slå ner folk på gatan för att komma åt droger. Va? Mm. Jag har aldrig träffat någon som slår ner gamla tanter för att komma åt deras sockerkaka. Det är ju en bra poäng. Nej, jag vill säga så här också. För det första brukar jag säga till många journalister att ni är ju lite korkad som frågar just Stefan om beroende. För han, han har ingen kunskap på beroendesjukdomen. Jag har enorm utbildning i belöningscentra. Men det är ju som att säga att man inte kan prata, att man kan vara drogexpert om man inte har varit heroinmissbrukare. Nej, men det är inte det. Alltså, det handlar om utbildning. Jag har specialstuderat det här belöningscentret. Så det är ju det ena, va? Men sen är det så här, framförallt det här USA som du menar är långt från det här området. Ja. Så sockerberoende, det är vetenskapligt bevisat, punkt liksom. Sen, men om man inte rånar gamla på tanter för att komma åt godiset. Nej, men hur, just det jag skulle säga. Alltså, många vill ju säga att visst, det kanske är liksom, man kan vara lite gravid. Alltså man är lite beroende av socker. Men man slår inte ner folk. Men det som man då inte ser är ju den dimhjärna man får och alla konsekvenser, alltså skadade relationer, att man inte så att säga närvarande med sina barn, att man inte kan få promotion på jobbet, alltså alla de tusentals konsekvenser. För jag hävdar att sockerberoende är det starkaste beroendet, för det är det svåraste att sluta med. Heroin, alkohol, nikotin kan du lägga bort, men det här kan du inte lägga bort. Nej. Så att, men menar alltså, att man inte blir befordrad på jobbet? Är det för att man går upp i vikt då, eller? Nej, men alltså vikten är ju, idag vet vi också att du kan bli anorektiker av det här beroendet, så det har inte med vikten att göra, utan det har med vad som händer med hjärnan att göra. Mm. Alltså vilka skador du får på hjärnan. Och hjärnan är ju king among kings av alla organ i kroppen. Den styr ju allting. Mm. Så att det är, har man då inte tittat på det här och förstått hur det här hör ihop? Nej. Så då blir det ju svårt att kunna så att säga. Men jag tänkte ändå gå tillbaka till dig, Stefan, för du skriver ju på DN Debatt idag att du ändå är positiv till att man inför en skatt på